idag så ska vi göra en storytime om våran resa. Det har nog inte undgått någon att vi var ute och reste januari, februari, mars, april. Och vi har tidigare lovat att göra en sammanfattning av resan. Vi åkte till Thailand, Nya Zeeland, Taiwan, Ja, Malaysia, ja. Grekland. Yay! Bra. 5 länder på 4 månader. Jag började tänka på hur långt bort vi kunde resa under de här 4 månaderna och kom på att jag alltid har velat åka till Nya Zeeland. Så det blev ett huvudresemål. Och det är så långt bort man kan komma på jordklotet. Mm. Och jag var också sugen på det. Och sen så valde vi ju stopp på vägen dit och stopp på vägen tillbaka. Och då blev det Asien, och det var delvis av ekonomiska skäl, för det är mycket billigare än att åka USA-hållet. Vi har en fråga till dig som tittar. Vart drömmer du om att resa? Kommentera nedanför. Hur valde vi boenden då? Jag vet inte. Inte jag heller. På Nya Zeeland blev det ju husbil, för det sättet man reser och ser det landet. Det är långa avstånd och det är helt enkelt det bästa sättet att resa där. Det finns ingenstans att bo. Nej. På många platser. Sedan så varvade vi Airbnb och hotell. Och Airbnb är när man hyr någons boende. Och ibland hyrde vi fina boenden och betalade mer. Ibland hyrde vi sunkiga boenden och betalade mindre. Och det längsta vi bodde på ett ställe, det var ju i husbilen i 1 månad. Ja. Och näst efter det var det 2 veckor på resort i Thailand. Ja. Annars var det ju max 1 vecka på varje ställe. Vi flyttade på oss väldigt mycket. Ja, lite för mycket kan jag känna nu. Vi packade väskorna kanske 20 gånger under resan. Ja. Och jag tror att när man reser med barn så ska man försöka vara lite längre på varje ställe än vad vi var. Mm. Det är flera som har undrat vad du och jag jobbar med och hur vi kunde få ledigt från våra jobb för att resa. Jag sa upp mig. Och jag har alltid frilansat som tv-producent, så jag behövde inte säga upp mig. Jag behövde bara inte ta några uppdrag. Men sen är det ju så att under tiden vi har varit borta så har ju YouTube varit vårat jobb. Ja. Oj, du har en mygga under ögat. Ah. Och koken på foten. Förlåt. Är det okej? Ja. Det är i alla fall världens roligaste jobb. Ja. Även om det känns som ett låtsasjobb. Gud vad myggigt det är. Vi har flyttat våran studsmatta längst in på tomten. Skolan får man ju inte heller ledigt ifrån i 4 månader. Och Alma var tvungen att ha med sig skolan. Och jag hemskolade henne under tiden vi var borta. Och det där är ju en fråga som är upp till varje rektor. Det finns inte några så här generella regler för det där. Utan där får man ansöka till sin rektor och så godkänner de eller godkänner inte. Ja. Hur var det att ha pappa som lärare då? Jobbigt. Ja, jag var ganska sträng ibland. Jag tror att du saknade dina klasskompisar mycket också, va? Ja. I alla fall efter ett tag. Ja, jag tror inte man förstår hur roligt det är att gå i skola i en klass med andra barn. Det kostar att göra en lång resa. Vi sparade pengar i drygt 1 år. Och det bästa sättet att spara är ju att sluta köpa. Strypa alla utgifter. Vi pratade om det tidigare. Alltså innan resan så hade vi inte köpt några nya kläder, alltså till oss själva, på 1,5 år. Precis. Och till barnen köpte vi mest begagnat. Sen hyrde vi ut vår lägenhet under resan och den är fortfarande uthyrd. Vi tjänar inte massa pengar på att ha den uthyrd, men även där sparar vi, för vi har inte alls samma utgifter. Nej, alltså nu är det så mycket mygg så jag får panik. Vi måste flytta oss igen. Ja, nej, men de biter inte mig. Det är något konstigt. Det luktar så illa. Vi reste iväg med båda de här väskorna. Och vi kom hem med de här 3 väskorna. Vi hade faktiskt en bag också. Men packningen växte med resans längd. Vad kom vi hem med för nya saker?
alla hade massa leksaker och sånt i de här. Ja. Mest leksaker, hemskt nog. Och inte så mycket tråkiga grejer. Nej. Och en hel del godis som vi ska testa i videor. Oj. Ett av de bästa och viktigaste tipsen vi kan ge på en sån här långresa, det är att märka upp sina väskor ordentligt med lappar som inte lossnar, med väl uppdaterad hemadress och telefonnummer. Vi blev av med den här väskan under resan och alla lappar hade lossnat, och en kvinna som jobbade på bagagehanteringen på den flygplatsen ringer Joanna precis när vi kliver av ett flyg och ska kliva på ett annat. Och det råkar bara vara så att hon svarar just då. Och vi kan ge henne rätt uppgifter och vi får tillbaka väskan. Annars hade den här varit förlorad för alltid. Och det var kamera, det var drönare, det var teknikutrustning, det var allt möjligt i den. Så det var väldigt tur. Det här, det var det dummaste vi hade med oss på resan. Barnens sparkcyklar. Alltså de användes inte alls så mycket som vi hade tänkt oss. Och de var jättejobbiga att packa med sig från varje ställe. Vi gjorde nästan ingenting. Nej. Vi bara sparkade på roliga ställen. Ja. Och resten av tiden så bara släpade vi dem. Ja. Ja. Så att packa aldrig sparkcyklar mer på en långresa. Det är ett bra tips från oss. Finns det någonting vi alltid har i väskan när vi reser? Badkläder. Yes! Det är bra att ha med sig vart man än åker. Även om man åker till fjällen. Ja, det finns alltid en liten pool eller en fjällbäck eller någonting som man kanske vill bada i. Ingen fjällbäck. Nej, det är bara jag som vill bada i fjällbäck. Men sen är det ju så också att om man åker till så pass varma länder där det är väldigt stark sol som vi gjorde nu, så behöver man ju en mer heltäckande baddräkt till barnen. Jag badar helst med långärmat faktiskt. Ja, även du. Och det visade sig när vi var i Thailand att det var inte så lätt att hitta. Nej. Så det kan vara bra att ha med sig hemifrån. Det är bra att investera i hög kvalitet också, så det håller. Ja, här har alltid med oss lite leksaker. Och det kan jag säga var väldigt onödigt på just den här resan. För ni köpte nya grejer. Hela tiden. Ja, så att det kan jag känna att de skulle inte haft med sig en pryl hemifrån. Nej. Det var ju ofta jag som fick bära handbagaget. Och det var inte bara mitt handbagage jag bar. Så det bars mycket leksaker. Ja, i ryggsäckar. Ja. Vi hade en jättestor rosa enhörning som pappa fick gå runt och släpa på. Alla trodde att han var en papajas. Ja, den här unicornen som ni säkert har sett om ni har sett våra resvloggar. Den vann Alma på Legoland och sen hängde den med hela vägen hem. Innan vi reste iväg så fick vi underställ skickade till oss. I ull. Ja, av Woolpower. Och det här trodde ju jag inte alls skulle användas speciellt mycket under resans gång. Men det var toppen att ha med sig. Alltså jag sov i mina underställsbyxor varje natt i husbilen på Nya Zeeland. Ja, det var mycket kallare än vad vi trodde att det skulle vara där nere. Och det var väldigt skönt att ha varma kläder med sig. Ja, till kvällar och nätter. Och ett annat lite annorlunda packningstips, det är att ha med sig någonting väldigt svenskt. Nu är det här även någonting väldigt mycket oss, The Swedish Family, Dala Häst. Men att ha med sig gåvor att kunna ge till personer man träffar under resan. Som kanske hjälper en med någonting eller som man bara stöter på. En annan grej som vi hade med oss på resan var vätskeersättning. Det var väldigt bra för det här röret är i princip slut nu. Ja, och vi hade med oss bandage, plåster, handsprit och sårtvätt. Sånt som är bra att ha helt enkelt om man gör illa sig eller inte mår bra på resan. Alltså, allt sånt går ju att köpa vart man än är. Ja. Men det är rätt skönt att kunna ha det i väskan. Och sen finns det en massa grejer vi hade i väskan som var helt onödiga. Ja, bland annat så hade jag med mig 4 skjortor. Jag tror jag använde en av dem en gång eller kanske 2 gånger. Överhuvudtaget så är mitt bästa tips vad gäller packning: packa mycket mindre än vad du tror att du behöver. Det bästa med resan var att jag badade varje dag. Och det sämsta med resan var Taiwans mat.
Det bästa med resan var att få resa igenom Nya Zeeland. Och det sämsta med resan var vårt boende i Taipei. Det bästa med resan var att umgås så mycket med familjen och alla upplevelser. Det sämsta med resan var att Harry bröt armen. Samtidigt så är jag jättetacksam för att han fick så bra vård och för att det gick så bra och för att han vande sig med gipset. Men det stökade till våran resa. Det bästa med resan var Sunway Lagoon. Det sämsta på resan var att jag bröt armen. Hur kändes det att vara borta så länge från Sverige? Lite tråkigt. Ibland va? Jag tror att 4 månader var för lång tid för Alma att vara borta. Du saknade kompisar lite för mycket. Jag saknade hemåt. Ja, fast du var nöjdare med att bara umgås med familjen. Ja. Och det tror jag har med era åldrar att göra. Att när man är 7 så vill man vara med sina kompisar. Och när man är 4,5 då är det ganska härligt att bara vara med syrran och föräldrarna. Jag föredrar kompisarna. Jag kan också känna att 4 månader var i längsta laget. Det hade räckt med 3 månader. Ja, det går någon magisk gräns vid 3 månader också. För att vi hade upplevt väldigt mycket efter 3 månader. Så att vi var väldigt trötta den sista månaden på resan. Och även nu när vi har kommit hem har vi varit väldigt, väldigt trötta. För att man har mycket mer upplevelser och intryck när man är borta än när man är hemma. What's your name? Harry, Where are you from? Sweden, How old are you? 4, What's your favorite color? purple, Oh, purple. How nice. Who's your favorite superhero? Flash, Woo! Alltså, Boo. Sonic Boo. Sonic and the Hedgehog, Boo! Harry har verkligen förundrat oss andra med sina engelska kunskaper efter resan. Det är en av de grejerna jag tycker har varit roligast med resan. Eller vad ska jag säga? Nyttigast. Att både Alma och Harry har blivit så bra på engelska. Du kan ju ta dig fram på engelska. Ja. Får man göra ett förhör med dig då? What's your name? Nej. Jag anade det. Alma är i pinsamt åldern. Förlåt, vad är pinsam? Ja. Förlåt. Om det sitter en familj och tittar på oss nu och tänker att de skulle vilja göra en sån här lång resa, vad har ni för tips till dem? Åk aldrig till Taiwan. Oj, det var hårt. Jag ångrar faktiskt inte Taiwan, fast det var det tuffaste stället att resa. Det var mycket språkförbistringar där, det var mycket kulturförbistringar. Men vad har du för tips om någon vill komma iväg på en resa? Lär er kinesiska. Ja, det är ett bra tips, men det tar alldeles för lång tid. Ja, okej. Typ 100 år. Planera. Ja, planera. Man kan aldrig planera tillräckligt. Det kände vi när vi var borta. Alltså just att du känner att du är uttråkad på Taiwan, det hade kanske varit bättre om vi hade läst på mer och kanske hade... Alltså förstår du, man kan ju förebygga också känslor kring länder och ställen genom att vara förberedd innan man kommer. Ja. Och jag tyckte att vi hade gjort ganska mycket research, men man kan inte göra tillräckligt. Nu sitter Harry och sparkar på mitt ben här redan jag flyger. Men sen tänker jag också att kör. Det är väl det bästa tipset. Ja, lätt. Alltså spara pengar, gneta och gör det du har drömt om att göra. Och låt hjärtat styra lite grann när ni åker till olika ställen. Så ni inte bara sitter och tittar på andras Instagram-bilder och tänker dit ska vi åka. Utan fundera på vad ni har velat åka tidigare i livet. Och så åker ni dit. Ja. Man ångrar ju inte en resa. Jag ångrar ingenting på den här resan. Nej. Nästa video på vår kanal kommer vara en sammanfattning av hela långa resan. Så det kommer bli en lång video, för det är det bästa ifrån varje vlogg som vi la upp. Så att det avsätter lite extra tid om du är intresserad av att titta på den. Tack för att du har tittat!
på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Vi ses. Hej då.